Kan du komma in upp? En upp här då. Kan du hoppa? Nej. Ska jag hjälpa dig? Ja, hjälp mig. Lägg den i fickan nu! Andreas! Lysna mig. Fortande. Kom igen då! Kom här, Akka. Jag ska katta så Olli och Olli. Jag sa att vi ska... Armin! Hej till dig, Julia. Har ni haft kul idag, eller? Jag tror det var. Men ni har inte varit i väl? Har ni? Var det varmt? Ja, och vilken värld lever du i? Så är det, om vi ska ta satsa en stund på karriären. Har du varmt? Ja. Vad har du där om tid? Ja. För det att du går inte att frysa barnen så. Jag har inte de här till där. Det är i badkläderna ju. Men jag menar... Nu gick det! Nej. Så. Nu. Nu. Ja. Och den har skit. Så. In i gräset. Den bor väl där inne någonstans. In i gräset så.